Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna till min nya lilla korta Let's Play av Kirby's Dream Land. Så ja, det finns inte mycket annat att göra än att bara köra igång. Första världen, Green Greens. Älskar musiken här. Hoppa med och sug in med B. Och om man hoppar och trycker upp på D-paden så kan man göra så här. Woo! Och sen gör man så. Och om man inhalerar en fiende så kan man trycka på ner för att svälja honom. Eller på B igen för att skjuta ut honom. Så ja. Tyvärr har inte Kirby sin kopieringsförmåga i det här spelet. Men det får gå helt enkelt. Och jag kan inte direkt påstå att jag är bra på det här spelet. Jag har spelat det 2 gånger än så länge. Och innan jag gjorde de 2 practice runsen så hade jag aldrig spelat det här spelet innan. Så det är nice. Men det här ska nog gå bra. Förhoppningsvis. Kanske. Om jag bara chillidillar och inte springer rätt in i fiender så borde vi klara oss. Och så ser det ut när man klarar en bana. Så ja. Okej, miniboss time. Så man måste helt enkelt suga in hans bomber. Svårare än så är det inte. Okej. Han har aldrig gjort så där innan, kan jag inte påstå. Men. Det var ju det här med att jag skulle ta det lugnt, men ja. Ändå. Shit. Come freak. Det här är jobbigt. Så. Och man kan inte flyga medan man har en fiende i käften. Tyvärr. Ingenting åt det hållet på. Men, det här är det första Kirby-spelet jag gör, faktiskt, på min kanal. Det är lite roligt. Och jag kan säga så mycket som att de enda Kirby-spelen jag har spelat, det är det här, och sen är det, vad heter det, Superstar Saga, tror jag det heter, om jag minns rätt. Okej, första bossen i spelet, men i alla fall. Så är det här ungefär det enda spelet jag har spelat. Förutom Superstar Saga då. Så Kirby är inte direkt kanske min favoritserie om man säger så. I och med att jag inte har spelat så mycket av det. Men. Men som sagt. Och det får mig att tänka på en grej. Typ. När jag var ett litet barn så fick jag ett Gameboy. Och med Gameboyet fick jag också Pokémon Blue. Och det jag funderar på är att jag fick Pokémon Blue då. Och Pokémon är en av mina favoritserier. Någonsin ungefär. Så det jag tänker på är att om jag hade fått ett Kirby-spel istället. Hade min favoritserie då varit Kirby? Liksom det är rätt skoj att tänka på det sättet att ja okej, om det här hade hänt istället för det här, hade det blivit så då? Jag är säker på att alla har tänkt så någon gång om någonting. Och som sagt, det jag tänker på är ju, hade jag fått kanske Kirby's Dream Land då istället för Pokémon Blue? Hade jag gillat Kirby mer då och hade Kirby varit
min favoritserie helt enkelt. Det är sånt jag funderar lite på här. Och inte bara det, alltså. Nu skulle jag ju inte vilja ha det på det sättet, i och med att jag tycker att Pokémon är roligare än Kirby, men det är ändå rätt kul att tänka på. Typ, om jag hade fått Kirby istället, hade det då varit min favoritserie? Eller? Kanske inte favoritserien, men jag kanske hade gillat det mer, om man säger så. Som sagt, det är väldigt intressant att tänka så. Och här har vi en curry som gör att vi kan spruta eldbollar på kommando genom att trycka på B. Och då tror jag att jag fick det här. Och de där sakerna är Gordos. Det går inte att döda dem tyvärr. Vilket är rätt störigt. Men. Och visst fasen har alla tänkt så här någon gång. Jag önskar att jag kunde gå tillbaka i tiden och ändra något. Det har nog alla tänkt också. Och det finns vissa saker jag hade ändrat. Eller ganska många egentligen. Här är andra bossen förresten. Redan. Ja, det här spelet går rätt fort. Okej. Så jag tänkte suga upp deras block och sen skjuta dem i ryggen. Och det kan vara svårtajmat, för ibland kan de vara väldigt jobbigt tajmade. Och sen kan det ju hända att man råkar svälja blocket av misstag också. Vilket gör det hela ännu värre. Sådär. Nej, jag vet inte, jag har problem med den här bossen. Jag borde inte ha det, men jag har det ändå. Så ja, en kvar. Ska ju bara vänta på att han blir väl-timad här. Pang. Två träffar till behövs. En till träff till sen är han död. Attans. Nej, men det är... Inte för att köta, men det känns så kul att tänka att liksom, när jag fick det där Gameboyet som en liten grabb, om jag hade fått ett annat spel istället för Pokémon Blue, liksom, vad hade hänt då? Då kanske jag aldrig hade upptäckt Pokémon, och då kanske en annan spel så hade varit min favorit, och mycket hade ändrats och allt sånt. Så kan man ju tänka. Men ja. Det får vi aldrig reda på. Och visst, hoppsan. Det vore ju kul att kunna gå tillbaka i tiden. Och ändra saker. Vissa saker då. Tänk att explodera sådär. Till exempel... Det jag har tänkt på många gånger. Det är att det som vore roligast egentligen. Det är att kunna gå tillbaka i tiden. Tills man var ett litet barn. Och så ha kvar alla minnen ifrån det liv man har levt. För då vet man vad man skulle behövt göra för att det skulle bli bättre, liksom. Oh shit. Jag ville inte använda den där, men... Ja, nu blev det som det blev. Och de ramlar ner. Och jag vet inte hur många gånger jag inte har sett det och blivit träffad av dem. Det har hänt ett antal gånger. Även till exempel det jag hade ändrat om det hade hänt att jag hade blivit litet barn igen och sen kommit ihåg vad som hade hänt under det liv jag hade levt. Det hade varit att jag skulle ha motionerat mer under tiden som barn. Eller i alla fall hållit på med någonting åtminstone. Fan oss. Men. Tyvärr går det inte att gå tillbaka i tiden, så man kan liksom inte ändra någonting. Men ja, det finns en jävla massa jag hade gjort annorlunda.
Det är ett sjukt och mycket grejer man hade gjort annorlunda. Alltså här sitter jag och är livsfilosofisk när jag spelar Kirby. Alltså vad fan hände liksom? Nej, men anledningen till att jag valde detta som den nya Let's Playen är helt enkelt för att jag behöver avkoppling efter Prototype. För Prototype var ett spel som var svårt som helvete. Och det dröjde ett tag att spela in det och allt sånt. Därför känns det skönt att spela ett spel som är ganska enkelt och som inte kräver så mycket av en egentligen. För liksom tanken med det från början var att det skulle rikta sig till ganska små barn. Men det skiter jag i. Jag tycker det är kul ändå. Nej, men alltså jag gillar detta spelet. Jag har bara spelat det två gånger, tre gånger med det här. Och jag vet inte, jag tycker det är roligt. Faktiskt. Och som sagt, rejäl avkoppling efter Prototype. Det känns jätteskönt att spela det här. I och med att Prototype var så svårt som det ändå var. Dags för den tredje bossstriden. Och här har vi oändligt många fireballs som vi kan använda. Och vi kan flyga hur mycket vi vill. Vi behöver inte ens hålla i någon knapp eller något. Utan det är bara att styra liksom. Shit. Och då, ni kan ju tänka att den här bossstriden borde vara den lättaste egentligen. Men faktum är inte. För det är ganska lätt att bli träffad av kanonkulorna. Och jag har aldrig klarat mig så här länge utan att förlora ett liv. Det är helt otroligt. Sådär, Men nu börjar det bli lite svårare. Kan inte jättemycket, men lite åtminstone. Åh, jag hatar de där kanonerna. En av de mest störiga sakerna som finns. Man ska ju helst undvika de här också. Om man kan. Okej. Och de exploderar, så ja. Var inte för nära när ni dödar dem. För då går det åt helvete. Jag hatar de här sakerna som flyger omkring här. Oh shit. Okej, jag blev inte alls lite instängda. Men. Det får gå. De kan också vara irriterande. Inte de här då, men de andra. Som vi precis såg. För de har ju projektiler. Japp, precis. Sådär. Och det kan ju vara enormt större. Nej, fuck. Okej. Men jag tycker det går ändå relativt bra. Alltså för att vara mig går det väldigt bra faktiskt. Man körde ett retrospel som inte var Pokémon eller Mario. Fuck. Har jag ens kört något retrospel som inte har varit det? Tror inte det. Faktiskt. Miniboss. Yippie. Det här kommer gå lysande. Så man måste göra är att helt enkelt
äta upp Waddle Doon och sen skjuta ut honom på minibossen. Detta har jag sagt än gjort. Man kan också göra som jag och typ missa hela tiden. Det funkar ju. Okej, så ja. Nu ska vi upp i rymden. Alltså jag kan bara ta en smäll till, sen är jag död. Maximum tomato. Yes. Nej, jag vet inte. Oh. Det här är inte optimalt. Och här har vi curryn igen. Och här får man se upp, för här är hål lite överallt. Och nu ska vi upp, vilket är nästan värre faktiskt. För man vet aldrig vad som väntar bortom skärmen. Precis. Så ja. Helvete. Okej. Okay. Boss time. Kom igen. Gör det du ska. Please. Please. Där har vi det. Okej, seriöst. Så här bra har det aldrig gått för mig när jag har spelat detta spelet innan. Som sagt, jag har spelat det 2 gånger. Och har fått game over båda gångerna. Förstår inte varför det går så mycket bättre nu helt plötsligt, men det gör det. Och han är död. Jag tror faktiskt det var den sista vanliga bossen, om man säger så. Jajamän. Ah, grym musik. Musiken i det här spelet är väldigt bra faktiskt. Visst, ljudkvaliteten är ju Game Boy, så det är ju inte världens bästa, men själva musiken är jättebra. Och nu måste vi besegra alla 4 bossarna igen, vilket är gött. Och plus att man får ta sig igenom en liten bana först, innan man kommer till bossen. Så det är lär roligt. Och så måste man röra den här Kirby. Sen kan man avsluta banan. Och möta bossen. Så ja. Boss time. Sådär, ja. Det var en boss. Och nu till den andra. Oh, jag hatar den där masken. Det är precis som Fanto i Mario 2. Jag har faktiskt aldrig spelat Mario Bros 2. Ja. Så nu är det dags för den här bossen igen. Det är jätteroligt. Den här gången går det aningen bättre för mig. Wow, redan en död. Nice.
Sådär, ja. Den här gången gick det mycket bättre. Och så den bossen. Helvete. Jag såg inte ens kokosnöten där. Vilket får mig att känna mig som ett nöt. Nu. Okej, den här delen. Sådär ja. Nu kör vi. Och som sagt, kanonkulorna kan faktiskt vara rätt svåra att undvika. I och med att han skjuter ut så många av dem. Inte för att vara gnällig eller så, men ja. Ja. Det här ska nog gå bra, det är bara att masha B-knappen och styra helt enkelt. Sådär ja. En boss kvar. Sen kan vi gå vidare med sista bossen i spelet. Och problemet med att falla ner så här är att man vet aldrig vad som lurar. Där skärmen tar slut. Sådär ja. Okej. Nu kör vi. Och det här är en sån boss som man måste vänta på att den ska göra någonting. Vilket är rätt störigt. Så det där kunde ha gått bättre. Men. Okej, så jag kommer ju inte klara det här spelet utan att dö en enda gång. Nu är det rätt kört med det. Men. Så länge jag inte fått game over så är jag nöjd. För jag har fått game over de två andra gångerna jag har kört spelet nämligen. Så det vore rätt skönt att inte få det. Sådär ja. Bara sista bossen kvar i mitten. DDD. Så nu kör vi. Hoppsan. Det där var inte meningen. Och det här är en sån boss som man måste vänta på. Att den ska göra någonting. Precis, det där är precis vad vi väntade på. Ungefär. Och visst, han spottar ut stjärnor här, men jag lyckas aldrig få tag på stjärnor. Och han har så jävla mycket hälsa också. Medan vi inte har så mycket. Nej, som sagt, den här bossen är faktiskt ganska dryg, för man måste liksom vänta på att han ska göra någonting. Alltså, bossar som man måste vänta på är rätt drygt faktiskt. Alldeles för nära. Too close to for comfort. Jaha. Shit. Okej. Första döden, men det är lugnt. Som jag sa, så länge jag inte får game over är jag nöjd. Shit.
Jag sprang rätt in i honom. Wow. Jag visste inte ens att han kunde göra det där. Jag tror det kommer bli game over i alla fall. Vilket suger. Men. Åh, den här bossen är så dryg. Alltså jag vet inte. Resten av det här spelet är väldigt roligt och avslappnande och så, men sista bossen är bara långsam och dryg. Shit. Helvete. Jag tror jag är ganska död igen. Liksom jag har bara en smäll kvar och han har typ 50-11. Jag var för nära honom där, helt enkelt. Ja, det var på ett igen. Okej, två smällar till. Två smällar till och han är borta. Så nu handlar det helt enkelt bara om att överleva. Fram till han gör sin hoppattack igen. Jag behöver två sådana hoppattacker till från honom. Sen kan jag ha honom. Där är en. Så nu behöver vi en till. Och man kan suga upp den stjärna som bildas när han slår med sin hammare. Men jag vet inte, det är typ jävligt svårt att komma åt den på något vis. I och med att han är i vägen och hammaren är i vägen. Åh, jag fick honom, yes. Ah, nice. The credits, yes. Så ja, det var Kirby's Dream Land, helt enkelt. Som sagt, väldigt enkelt, kort, roligt och avslappnande spel. Och det kändes så skönt att det känns så skönt att spela ett sånt här spel direkt efter att man var färdig med Prototype, för att, oh my god. Nej, så det kändes bra faktiskt att göra något så här kort liksom. Nej, det var roligt. Ja. Så får vi väl se vad det blir nästa gång. Ja. Thank you for playing. Yes. Yay! Och alla är superglada för de får mat igen. Ah. Bye bye! Ah.
DDD-sillet, home-tumlade. Press up, A and select on the title screen to start a new adventure. Good luck. Och med det menar de hard mode, helt enkelt. Det är exakt samma spel fast svårare. Och jag ser ingen mening med att spela igenom det i och med att det är samma sak fast lite svårare med lite fler fiender. Så nej, nej, det struntar vi. Så ja, ja, det var som sagt ett kort spel så det bara är ett avsnitt. Så ja, där är glad och sur som säger tack för att ni har tittat på min Let's Play, om man kan kalla det rätt, av Kirby's Dream Land. Så får vi helt enkelt se vad nästa Let's Play är. Så ja. Det, så för nu säger jag hej då. Bye.